Hvert år er det nesten en halv million mennesker som reiser med Stena Line mellom Oslo og Fredrikshavn. Men det er mange steder ombord man ikke ser som passasjer. Bli med oss og se hva som skjer bak kulissene på Stena Saga. I maskinrommet på Saga treffer vi Lennart Møller. Han er maskinsjef ombord og har lang fartstid i Stena Line og som sjømann. Jeg har ytterst ansvaret for hela maskinutrustningen och ansvaret för min besättning bestående av 15 personer. Toppen bra. Då vet vi läget. Super, bra, bye. Maskinchefen är också brandchef ombord. Men först och främst är maskinchefens jobb att sørge för att alla de stora maskinerna fungerar som de skall till en vart tid. Vi har fyra stycken huvudmaskiner som vi kallar dem. För framdrivningen. De har en total effekt på 31 200 hästkrafter. Och det är de som vi använder till sjöss här. Vi behöver inte alltid köra huvudmaskinerna där, utan vi kan stoppa en och så kan vi göra underhåll på den maskinen. Så kan vi starta den, så kan vi göra någon annan underhåll på något annan del av båten också. Sedan har vi tre stycken hjälpmaskiner och som är på 6000 hästkrafter, och det är de kopplade till generatorer som förser oss med ström. Vi har installerat ganska nyligen här en reglerutrustning på våra huvudmaskiner som gör att vi kan optimera våran drift och därmed minska bränsleförbrukningen ganska avsevärt. Som vi känner oss nöjda med. På en resa som vi kallade en enkelresa, så ungefär 35 kubik med olja drar vi på det. Och det är ungefär 10 000 kronor, svenska kronor per timma. 170 kronor per minut ungefär, som är den totala i en normal driftsituation. Och Stena har ju också miljömål, så att vi ska sänka utsläppen till både sjöss och till ut i luften, så att vi jobbar aktivt med det hela tiden. I Stena Line arbetar de mycket med miljöförbättringar och ingenting går ut i sjön. Allt avloppsvatten från hela skipet lagras för exempel i tankar som tömmes i Fredrikshavn varje dag. Spillolja som de inte ska bruka tar de också hand om i Fredrikshavn. Det är 15 stycken som ska hålla sans, och det fungerar jättebra. Jag tycker även vi har bra gemenskap och med våra andra avdelningar uppe i båten också, så att vi trivs väldigt bra, och vi är ju nära varandra. Vi har äter frukost tillsammans här nere, hela gänget fika tillsammans, och vi är nära in på varandra, men det är positivt.